Äntligen är jag här med en ny saffull haul. Det har varit så många som frågat när jag kommer när jag ska lägga upp fler hauls eller saffull hauls och sånt. Och nu är den här. Jag har två paket. Så det kanske inte står ut, men jag har en del grejer. Det är sommarkläder. Ja, det är lite blandat. Några bikinis och lite sånt kul. Jag är jättetaggad. Och så glad att ha en rabattkod som är Matilda19 och då får ni 19% rabatt på hela sortimentet. Och ni behöver inte köpa för någon speciell summa eller någonting, utan det gäller verkligen på allt. Eller det spelar liksom ingen roll vad ni köper eller hur mycket ni köper. Så den kan ni använda när ni beställer, så får ni lite rabatt. Och såklart kommer jag även länka allting i beskrivningen och så om det är någonting ni vill köpa av det jag visar. Sen har de ju massa annat också. Väldigt mycket fler bikinis, för att jag har bara två i den här videon, men de har ju väldigt mycket andra också. Ja, jag tycker att vi sätter igång med videon. Jag tänker att vi vill få in också. Så. Det är så länge sedan jag gjorde en saffull haul. Frågan är vad man vill börja med då. Det här har jag ingen aning om vad det är. Jo, det här är en klänning också. Jag vill börja med någon tröja, tänker jag. Det här är nog ett linne. Nej, det är en normal. Oh my god, den här är jag. Och det är vit på sig. Den här tar vi, tycker jag. Det är ett vitt linne som är lite svårt att visa när man inte har det på sig, tror jag. Jag är lite osäker på hur det ska sitta. Nu ser det ju väldigt, men det ska ju vara lite så här vågat om man säger, eller hur man säger. Så är det vitt och sen har det en typ en öppning här. Och sen kan man liksom dra åt de här banden lite. Liksom typ blir kortare, och det gör man typ när man drar åt den här. Om jag fattade rätt. Jag tänker att jag sätter på mig den så det blir lite lättare. Min brunta sol är lite konstig på mina armar. Så att man behöver inte liksom mobba. Ja, men vi testar den. Så där, här har vi toppen. Jag är lite rädd att den är lite genomhållig. Men jag tror typ inte det. Men så här ser det ut. Jag hoppas att jag har satt på mig den rätt. Jag vet inte. Jag tycker den sitter jättefint och så. Men det känns som att den är... Undrar om den ska vara så här i ryggen. Det var ju skitsnyggt, men den är lite stor så. Och lite stor som är liksom här. Så att jag måste typ ha någonting under. Men nu har jag inte det. Man kan ju ta by under den här då. Nej, det går inte. Den är för nära på sidan. Men det gick i alla fall att dra åt här. Så man kunde lite bestämma längd. Jag älskar längden på den. Alltså jag tycker att den är perfekt. Nu har jag lågbindet. Så att den slutar ju typ. Den går ju liksom ner på byxan. Så den inte var perfekt längd för en sån här tröja. Så jag sitter om den jättemycket. Alltså jag är jättebrun här och i ansiktet, men inte på armarna eller på benen eller så. Så jag hoppas inte det syns för mycket. Men jag tänker att det är typ så här skitsnygg, typ så här helvit outfit, typ vit kjol, vit kavaj och typ så här beige stolar eller typ så här några vita sneakers eller någonting. Typ i sommar eller vår eller någonting. Så sjukt snyggt tror jag att det kan bli. Jag kommer inte ihåg om de hade den i fler färger. Lite osäker. Ska vi ta nästa? Jag har en svart klänning i ungefär det här materialet, tror jag. Jag får använda sidan på klänning. Eller hur många heter sidan. Satin, kanske. Ja, satin heter den också. Inte sidan. Och den är också lite så här samma modell typ. Så ser den ut. Så man knyter axelbanden och sen är det en dragkedja där bak. Och sen är den lite så här snedskuren där nere. Så den är inte helt rak. Som jag tror kan bli snyggt. Jag sätter på mig den här så får vi se. Så wow, vad fin den här var. Nu sätter jag på mig ett par stövlar. Bara för att det är det jag tänker att jag ska ha till. Den är lite så här elektrisk och så att den fastnar mot kroppen. Men jag tror det försvinner när man tvättar. Men annars är den ju så himla bra. Jag älskar den så att här uppe. Jag hade typ inte så höga förväntningar på den här. Men jag blev verkligen jätteöverraskad. Över hur mycket jag tyckte om den. Och sen ser den ut så här bak. Så himla fin. Jag hade kanske velat att den satt lite tajtare just här. Den är lite stor.
Tänker man kanske kan fixa det med någon säkerhetsnål eller något. För då är det nog lite mer bekväm. Så det ska jag nog försöka fixa. Men annars gillar det ju ändå längden. Nu var typ precis där mina stövlar börjar. Asbra, jag tänker att vi kan testa. För jag har nästan beställt en kavaj. Som ska bli lite... Eller som ska bli väldigt spännande att se hur den här är i kvaliteten. Den känns väldigt tunn. Oh my god, det känns jättebra. Den är beige, som är det. Nej men gud, vad bra kvalitet den här har. Den har till och med axelvaddar. Några detaljknappar här. En knapp här på framsidan. Till och med riktiga fickor här på båda sidorna. Sen har någon fick här också. Men alltså wow. Och den ser ut att vara lite så oversized. Som jag vill ha den. Jag har den i storlek S. Ska vi testa bara att slänga över den så här. Som jag nog hade haft den om jag hade liksom använt. Eller när jag använder den så kommer jag ha den så här antagligen. Jag gillar den jättemycket. Den var jättebra kvalitet. Alltså mycket bättre än vad jag trodde. Gud, det var jul! Kanske lite mer somrig, utan vårig. Men nu börjar det ju faktiskt bli vår, så då kan jag börja använda den. Jag kan testa att sätta på den också. Den känns ändå ganska varm. Och så här, alltså jättebra kvalitet. Den var ju fin att ha på sig också. Som jacka typ kan man ha. Eller så tänker jag typ så här, en svart stickad tröja. Under och sen svart minikjol, stövlar och sen den här. Så himla fint. Gud vad taggade det blev nu. Ska vi gå vidare? Vad ska vi ta då? Ska vi ta en bikini? Jag har två bikinis, en blå och en svart. Vi kan ta den blåa. Först, tänker jag. Och alltså, oh my god vad taggade jag att på den här bikini. Just det, de har skrivit lite, de har gjort väldigt mycket uppdateringar på deras bikinis och så här förbättrat dem väldigt mycket. Så att jag har fått så här vad de förbättrat så jag kan inte utan till så måste jag läsa. Och så här så då. Saful Swimsuit har uppgraderats kraftigt från det traditionella polyestertyget till det nya polyamidfibertyget. Som är perfekt passform och ger en sval silkeslen känsla när du simmar. Och detta tyget är då väldigt stretchigt och andas väldigt bra. Och tyget är väldigt mjukt och lätt som är typ ett andra lager av hud kan man säga. Som ger dig en oersättlig mjuk och silkeslen komfort. Så att, det var ju väldigt kul att de uppgraderat deras sån här kvalitet på deras bikinis och baddräkter och sånt. De har ju väldigt fina också, så det är bra om de är bra, alltså. Den här är fin. Jag håller liksom på det, alltså snälla. Kolla på den här överdelen. Jag älskar att man kan både justera banden här, liksom i längden uppe, och knyta själva bak. Så det är ju liksom, så vi några. Så, och den här är då i det här lite mer... såhär glittriga materialet som har varit lite trendigt nu. Eller kommer bli lite över sommar i alla fall. Och sen har jag lite där en ny underdel också. Som vi har här. Och även den är knut så. Jag hoppas att den följer lite där bak. Vi får se. Jag sätter på mig där. Så ska jag se lite hur mycket jag känner att jag vill visa. Men... jag kommer lägga in hur den ser ut på hemsidan också i alla fall så att ni kan se. Alltså den här videon var så himla fina dörr. Nu är det en prislapp som hänger. Men alltså den satt verkligen så himla fint. Och man kan ju knyta bak i ryggen. Så man kan verkligen bestämma så här exakt så att överdelen passar. Jag hade kanske velat gå upp en storlek i överdelen eftersom att man ändå kan dra åt och så här bestämma själv hur den ska sitta. För nu tycker jag att de är lite små här. Alltså det funkar ju. Men jag hade så velat ha dem lite större här. Så att de täcker liksom lite mer. Så det kanske jag ska göra nästa gång. För de har jättemånga olika färger. Och en sak som jag lade märke till när jag beställde. Var att man kunde välja olika storlekar på överdel och underdel. För det brukar man inte kunna på så jättemånga sajter. Vad jag har sett i alla fall. Men jag vet inte om man kunde på alla. Men på denna bikini kunde man i alla fall det.
Så det var ju väldigt bra och någonting som jag vet att de inte hade innan men som de har nu. Jag är jättenöjd med den här bikinin och jag kommer absolut beställa den i fler färger. Jag tyckte underdelen satt jättebra också. Även där bak, så det var verkligen perfekt. Ska vi ta någonting nytt nu kanske? Spännande. Den här såg jag även att den har kommit in i svart och rött. Den här, just den här klänningen. Och så här ser den ut. Den är alltså en tight maxiklänning och sen går den ut här nere. Så att man liksom ska kunna gå i den och det är verkligen någonting jag har letat efter så himla länge. För att de flesta klänningarna går liksom in där nere och då måste man gå så himla små steg så att det går liksom inte att gå och det blir så fint när det är så där nere. Så att den här tror jag verkligen att jag kommer gilla. Jag ska inte gå med den. Nej. Men alltså jag... Vad fint den här sitter. Alltså hur fint är det inte att den går ner eller går ut där nere istället för att om den har gått in. Och så kroppen blir liksom mycket finare format tycker jag. Den går precis till fötterna på mig. Jag är 1,75 ungefär men man kan dra ner den alltså jättemycket. Så man ser att det är väldigt tunt och liksom så här stretchigt så man kan liksom välja lite själv så hur långt man vill ha. Vad blir det? Nu har jag blivit under, man kan ju köra utan för den har det väl lite dubbelt tyg här uppe. Det är fortfarande väldigt tunt också, jag har nog känner mig helt mycket om utan så har jag nog ha typ nipple covers eller någonting i alla fall. Men jag tyckte inte det var så fult med blivit under. Det hade ju dock varit finare utan men alltså det var ändå lite, det var liksom okej. Den har typ en liten fläck här och jag har inte använt den någon gång. Så det känns ju lite sådär, jag vet inte, jag hoppas det går bort i tvätten i alla fall. För jag gillar den här klänningen så jag kommer liksom kunna använda den men jag kommer inte kunna använda den om det är en fläck på. Men den här, alltså, vad som finns ser den fast det är sol där. Och så jag måste ju beställa den i svart eller rött. Ändå coolt med rött, alltså jag har så ingen rött. Och just det här i ryggen. Så här är det typ en liten sån här scrunch grej. Så det är den. Nu alltså wow. Och man kan gå i den, alltså jag kan liksom ta ett stort steg. Just när det blir så fult. För att jag har ju andra såna här långklänningar från andra så här sidor. Men de har inte så här. Alltså, då kan vara så väldigt korta steg och sen blir det liksom alltså så här. Jag vet, det är så att klara men den här var verkligen så sjukt snygg så den här jag rekommenderar verkligen er att köpa. Och verkligen ett plagg man kan använda vad som helst. Alltså typ i skolan hade jag lätt kunnat ta den här. Och typ vad fin den här tillfällen också. Så himla bra. Vad ska jag ta nu då? Vi kan ta... Nej, vi tar den här nu. En vit korsett. Jag har fått in den här så länge. Så nu beställer jag den. Den här passar även i svart och rosa. Nej, men alltså snälla. Nu ska jag då knäppa hela vägen. Men jag orkar inte knäppa. Jag kan då knäppa upp nästa två månader. Alltså... Och att den är kritvit och inte så här lite halvt vit, så här krämvit. Älskar att den verkligen är vit. Och så här ser den ut här bak. Den är så där korsad men man kan inte spänna åt eller någonting. Så att det är lite risky, jag hoppas att den passar nu. Jag har en bra outfit planerad med den här. Och det är den här och sen ett par gröna cargo byxor. Jag tror att det kommer vara skitsnyggt. Ska jag typ hämta dem och testa? Jag hämtar dem och så sätter jag på mig här så får ni se hur jag tänkt. Alltså, den här var så fruktansvärt fin. Jag liksom dör. Man kan ju inte avbygga under den här år. Det är också det som blir en inbyggd bio som ni ser. Och sen är banden väldigt långt ut som jag gillar. Så sitter den så här bak också. Jag säger att jag måste byta batteri. Så jag springer och hämtar ett nytt batteri. Jag har precis uppe men jag hämtar ett nytt då. Okej, det var så lite bytt. Men det var så här jag tänkte med toppen i alla fall. Alltså på cargo och byxor. Det blir lite som en nedklätt med cargo pants. Men jag tyckte det var snyggt och en lite mer variation på vad jag brukar vara med. Men alltså snälla den här korsetten.
herregud vad jag kommer använda den här. Jag kommer liksom såhär bara, men åh, så bara jag skälla direkt när jag släppte ut den. Jag kommer verkligen behöva tänka bara att jag inte kan ha på mig den varje kväll. Men ja, jag gillar den. Jag vill ta en vit lite finare så väldigt länge, så det var väldigt bra. Du vill ge den här då? Ja, men den här rekommenderar jag verkligen. Alltså det här är en av mina favoriter än så länge. Ja, det jag fick hem denna gången. Jag vill jättegärna ha den svart och typ den rosa färgen också. Så att det kommer jag också vilja beställa nästa gång. Men den här vita var verkligen någonting som jag kände att jag behövde i min garderob. Nu tänker jag att jag ska testa den här då. Som är en bolero. Ni kommer skratta ihjäl er åt mig om ni inte heter bolero. Men jag är ganska säker på att det heter det. Det är inte någonting som skriker Matilda om den här, men snälla vad fin den är. Den är så här randig, som ni vet. Alltså jag håller på att dö typ med sån här, det är ju, alltså den är så fin. Så det är en sån här halvtröja som man kan ha typ ett linne under, det passar till den här korsetten. Kanske inte med cargo pantsen också, men typ blå jeans. Så det måste jag ta på sig den här kan vi göra. Den här har jag faktiskt redan använt en gång innan jag filmade den här videon, så att jag har sett någon av min vlogg eller någonting om det kommer upp före. Men alltså den här är så fin. Jag har börjat älska blått. Alltså jag, blått är verkligen en färg som jag typ vill ha på mig hela tiden. Den här är ju en massa olika blåa färger, så att jag tror verkligen att jag kommer använda den här mycket. Jag gillar ju att ha så här lite långarmare, för jag gillar ju inte att ha linnen så mycket. Sen de här blisrande, det har jag verkligen älskat att ha dem, för då kan jag ha en långärmat men också något fint linne. Så det är verkligen recommend. Jag tror de har massa olika sådana här boleros på deras hemsida också om ni är sugna på det. Och så här ser den ut där bak då. Ibland kan jag typ tycka att det ser lite roligt ut där bak, men det är snyggt där fram i alla fall, så det är det som räknas. Fy vad varmt det är nu, känner jag. Ska vi ta någon klänning? Jag har en vit klänning här. Vi tar den. Så verkligen i solen. Jag kan inte filma här på någon kall dag som alla andra dagar det har varit. Alltså den här klänningen, det är sån här volange. Mojs. Så ser den ut. Triangelskurning, eller V-ringning heter det. Och sen är det volange på så här, ja, armarna. Och här bak så knyter man i en rosett. Här har vi nästa klänning, alltså så himla somrig och jättefin. Jag gillar längden på den. Så här, eller här skulle den på mig och jag är 1,57 som jag sa innan, tror jag. Men här uppe, alltså jag tycker inte att den sitter på mig. Jag hade typ velat att den inte, att den slutade så här och inte så. Den var lite mer så, det kan man ju fixa med säkert snart. Men sen här bak, så ni ser ju hur, alltså stor den är liksom här för mig. Och det går ju typ, det ser inte så konstigt ut av baktygande. Men om det så blåser till lite så ser man ju rätt in. Så det känns ju lite risky. Men alltså klänningen var ju så fin. Jag älskar de här volangerna på sidan och så. Så att jag kommer ju verkligen använda den. Jag måste bara fixa till så den passar mig. Det var lite stor. Jag har typ allting i minsta storleken. Om någon undrar. Kändes ju inte jättenödvändig om man säger så. Även när det sitter. Hur de där. Jag tror jag har den liksom S. Eller XS. Jag menar. Ja, men vi tar nästa. Jag älskar den här klänningen fortfarande. Jag tyckte att den var jättefin verkligen. Och jag vet att jag kommer använda den. Det var synd att den var lite stor bara. Så vi tar en till klänning eller en till bikini. Vi tar en till bikini så har vi dem liksom avklarade, så slipper jag byta om och få det hela tiden. Här är vi sista bikini då. En svart. Och här ser överdelen ut så här. Alltså så himla fin. Den är väldigt speciell. Men, något jag älskar, jag bara men, är att man även kan knyta den här bikini. Alltså framifrån ser det inte ut som en bikini som man knyter där bak, tycker inte jag. Men man kan det och det är så himla bra. Jag vet inte varför de inte gör det på fler bikinis, för att
Det är väldigt svårt att hitta liksom en bikini som sitter rätt runt om och rätt överallt liksom. Så då är det lätt om man bara kan knyta. Och då har någon liten silverring här på. Och underdelen ser bara ut så här. Det ser ut att vara lite högmidjad, så jag hoppas inte att den är jättemycket, för jag gillar inte så mycket högmidjade bikini-underdelar. Så vi testar. Den här var så fin, alltså det här är verkligen en bikini jag kommer att använda. Det är ju inte så där jättebra solar bikini kanske, snyggt att vara den här brännan, men alltså den satt så fint för att man kunde verkligen justera själv och så. Hur väldigt den ska sitta. Underdelen satt inte lika bra på den, tyckte jag inte. Den var lite stor. Så att jag kommer nog kanske försöka se in den eller ha en annan svart underdel till den här överdelen bara. Men överdelen, alltså vad jag älskar den. Det här är verkligen någonting jag känner mig bekväm i. Och den är svart som är typ min, den här färgen. Jag använder kul. Men alltså det är typ så här. Jag vet inte, jag känner mig bekväm i svart. Så att det är verkligen en bikini för mig. Och jag tycker ändå att den sitter liksom säkert så, även fast den är lite så här typ risky. Och den var enkel att sätta på sig även fast inte ut som det. Alltså det var verkligen bara att man knöt där bak, så det var väldigt bra. Då har jag bara två plagg kvar. Och det är en svart långklänning och en vit så här lite fest. Typ. Frågan är vilken man ska ta. Jag tar nog klänningen. Det ska bli kul. Den här har varit att den hade lite öppen rygg, om jag minns rätt. Materialet är lite så här ribbat. Ja, vad ser jag säkert. Så ser den ut. Oj, jag hoppas att den här kommer gå ner. Jag tror att man är längre än vad man är. Sen är den liksom lång, helt vanlig. Ner så. Den går inte ut där nere, så att jag hoppas att man kan gå i den. Och sen ska man knyta den här som man liksom har lite neck så. Och sen bak finns också knut i ryggen så man kan dra åt i midjan. Jag sätter på mig. Detta måste vara den bästa samfällen jag någonsin gjort. Allt har suttit himla bra och även den här klänningen gjorde det. Jag ska visa så att man ser. Hoppas att man ser här bak. Ja, det gör man, tror jag. Den går hela vägen ner. Och jag tycker inte att den är så inlagd liksom i fötterna. Alltså man kan ändå gå i den liksom. Och ta hyfsat långa steg. Så det känns ju bra. Att springa i den kanske inte är det bästa liksom. Men det är planerat för att göra heller. Och ryggen. Alltså det himla fin. När man är lite brun på ryggen och kanten är lite finare. Nu är jag jätteblek, men ni får tänka att man är brun. Och så, då kan man även dra åt här i tiden med det här repet, inte så här, men snöret så är det väl mer. Med det här snöret. Och sen drar man ju även, längden här. Så att man får ju bestämma, eller man kan så justera lite hur tajt man har och så, som är bra. Så passar den på deras storlekar. Alltså den släpar lite i marken på mig, så den går ju hela vägen ner till någon som är lite längre än mig också. Jag vet inte om den blir längre i större storlekar. De har ju storleksguide som man kan kolla. Så att man vet om man får hem rätt. Ska vi ta sista plagget nu då? Alltså jag är så sjukt nöjd med den här halen. Jag tror inte att det ska bli så här nöjd med allting. Jag brukar inte bli så nöjd med allting. För det brukar vara ganska mycket som inte passar eller som typ såhär. Jag vet inte. Men alltså den här videon har ju varit så lyckad. Och den här då. Det är sånt här lite glansigt material. Jag älskar det här materialet. Jag vet inte om jag ska förklara det, men nu ser jag. Och även den här knyter man här bak. Så man sätter liksom på sig. Så här då. Och så är den väldigt urringad. Och så knyter man så. Jag ska visa hur den ser ut på. Man ska egentligen knyta där bak. Men jag knyter fram nu för att det är jättesvårt att knyta liksom en hård kniv så att den satt bra liksom överallt där bak. Jag är tvungen att knyta fram den. Men jag får tänka att det sitter där bak. Fast det var typ lite fint att ta fram också. Eller? Men alltså hur fin var inte den här? Jag älskar materialet. Alltså det gör liksom att den blir lite mer
festlig typ. Och så himla fin. Älskar. Alltså hur skulle jag ens kunna välja vad jag ska på mig i helgen liksom. Den här och korsetten. Alltså det är ju verkligen så sjukt snygga toppar. Och den här är väl lite öringen. Som jag älskar. Ja, vad ska jag säga? Den är väldigt veringad som ni ser. Väldigt urringad. Jag hade nog velat ha utsläpp då kanske, men jag har med att den är så urringad. Det var i alla fall allt för den här videon. Jag känner att jag är dödsrött för jag har spelat in i typ en timme. Men ni får helt enkelt inte glömma min rabattkod i alla fall. Matilda 19 och med den får ni 19% rabatt. På hela sortimentet och inget minimumpris när ni ska betala. Så att ni kan köpa för hur mycket eller hur lite ni vill och koden gäller ändå. Så alla länkar också kommer finnas i beskrivningen och även alla info om rabattkoden om det är någonting mer ni undrar. Och om det är ännu någonting, om det är något annat ni undrar också får ni jättegärna kommentera så ska jag försöka svara om det är storlekar eller något helt annat. Så ses vi kanske i min nästa video. Puss, hejdå!